När man väl lyckats hitta ett boende är det fortfarande många som inte vet vad det har för rättigheter som hyresgäster. Är det till exempel okej för en hyresvärd att dyka upp i lägenheten utan att meddela i förväg? Vem står för skador som uppstår? Och vad gäller vid olika tvister? Mitt namn är Parham och jag är artist, född i Iran, uppvuxen i Göteborg och nu bosatt i Stockholm. Jag har gjort en lång boenderesa och flyttat många gånger och tyvärr också hunnit uppleva en del tjafs. Jag vill i samarbete med Blocket Bostad göra det tryggare och medmänskligare i en redan svår bostadssituation. När man hyr en lägenhet genom Blocket Bostad ingår en support med hyresexperter som ger stöd alla dagar i veckan under hela hyresperioden, oavsett vad det gäller. Där är avtalen utformade av jurister för hyresgästens trygghet. Hyr din nästa bostad på bostad.blocket.se.